Hej och välkommen till en ny video. Nu ska jag bara visa. Nu ska jag bara visa en. Men nu går jag bara upp till trappen. Så det är så. Jag som min kompis sa, där är hon. Ja. Så. Ja. Men nu ska hon ringa. Tjena. Hej. Har ni pratat med någon? Du hade ringt. Ja. Men vad ville du? Ja, du får komma hit nu så ska vi fara till Björns. Okej, jag ska... Ja, jag kommer på en stund. Ja, en kvart. Ja, hej då. Vi är sju, ja. Bra. Vi är sju ska jag hem. Mm. Sju? Mm. Mm. Och sitter gammelkärringarna. Glassen här. Mm, och så har vi sånt här. Undrar vad det här är. Mm. Vaniljglass med chokladstövel. Mm. Mm. Jag tänkte visa en TikTok på min mobil. Är jag en sjua så nu vet det. Snyggt skal, eller hur? Vi kollar nu. Jag har också Instagram. Och hjärtan. Den här bilden, den är fett bra. Det är hon som är lite längre, det är min storsyster och hennes kompis. Tack att ni kollar på den här videon. Jag skulle inte ta bort. Ni vet. Hon är lite där. Se i kommentaren om ni har badat någon i sommar. Och ni har ätit någon glass kanske. Tänk om ni inte ätit någon glass. Då blir det farligt för er. Hon är helt. Jag gör en TikTok. Ja. Classy booty regent. Sadie moody. Men kan du vara tyst nu? Hej då.